Goryvävet är ett av GoFlives största produkter. Ett goryvä har lika mycket C-vitamin som en hel apelsin. Det innehåller 3 gånger så mycket antioxidanter som blåbär. Och antioxidanter ökar ju, som alla vet, celldelningen. Och celldelningen är någonting som avtar ju äldre man blir. Det är därför äldre människor får rynkor. Man får grånande hår. Och riktigt gamla människor får blåmärken som har tendens att läka. Det är för att det finns celler för kroppen att läka ihop med. Tittar man på kinesiska kvinnor till exempel, som äter väldigt antioxidantrik kost. De har bland annat grön te som är en av deras favoritdrycker. Som också innehåller väldigt mycket antioxidanter. Så kan man se tendenser på att dels så lever de väldigt länge för att de får väldigt friska inre organ. Med ökad celldelning så reparerar de inre organen och blir sjuka. Så att man kan dö på grund av ålder istället för åldersrelaterade sjukdomar. Tittar vi på huden på kinesiska kvinnor så är det oftast väldigt svårt att se åldern genom att titta på huden. För att de har väldigt slät och fin hy. Och detta är tack vare en väldigt antioxidantrik kost. Däribland så är goryvbäret ett av väldigt mest högst skattade bären i Kina. Kineserna har ätit goryvbäret i över 5000 år. Och om du till exempel blir bortbjuden i Kina så köper du inte en flaska sprit eller flaska vin som vi köper här i Sverige. Utan du köper finaste goryvbär du kan hitta. Detta för att du önskar välgång och lycka och långt liv. Till den personen som du ger bort på sin goryvbär. Så att goryvbäret är ett av världens absolut nyttigaste bär och det är en genväg till god hälsa och kompletterar många andra bär. Dels genom C-vitamin, järninnehåll och andra grejer. Gå gärna in på vår hemsida www.goforlife.se. Där kan du läsa mer om goryvbäret och dess effekter. Där finns även väldigt mycket information om andra superbär och frukter som kan gynna din hälsa. Så att man kan få önskade bieffekter såsom slippa grå håren för tidigt, leva lite för länge, med mera. Så att gå in och kika där och forska gärna lite mer om goryvbäret så kommer du inte bli besviken. Tack så mycket. Hej då.